Jag heter Johan, jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna och det här är en video där jag tänkte prata om exponentialfunktioner. Och vi ska dels kolla på exponentiell tillväxt och vi ska sen också ta och kolla in hur vi kan använda Desmos för att hitta funktionsuttryck. Jättefiffigt! Exponentialfunktioner, jätteviktig typ av funktioner som dyker upp i alla möjliga sammanhang. Så snart man har rätt så komplexa system så dyker exponentialfunktioner upp. Och det hänger upp med differentialekvationer och lite komplex matematik som inte ingår i den här kursen. Men det kan vara kul att veta i alla fall. Så, jag tänkte att vi skulle kolla på ett någorlunda komplext system som är jordklotet och människorna på jordklotet. Och sen så tänkte jag att vi skulle undersöka hur folkmängden på jorden ser ut och hur den växer. Och jag tänkte att vi skulle kolla speciellt på hur det ser ut från 1750 till, säg, 1950. För den sakens skull så har jag Desmos här. Desmos har ett antal fiffiga funktioner. En av dem är att vi kan skapa tabeller. Där jag tänkte att vi skulle lägga in världsdatan. Eller vad heter det? Befolkningen, världsbefolkningen. Årtal och antal miljoner människor. Så här tänker jag skriva in att år 1750. Då var det 790 miljoner människor. År 1800 då var det 980 miljoner människor. År 1850 så var det 1260 miljoner människor. Då har vi passerat 1 miljard. 1260 miljoner människor. År 1900 då var det 1 miljard 650 miljoner. 1650 miljoner. Sen så gör jag ett stort hopp till 1950 här. Jag kan se att datan har blivit mer detaljerad här än vart tionde år. Men jag hoppar direkt fram hit. 2520. Varför är jag lite snabbare? Sådär. När jag gör det här i Desmos så dyker de här prickarna upp. Vi ska se om jag zoomar ut och zoomar ut. Här har vi dem. Kolla. Tänker jag dra ut den där, hur är det nu då? Det ska finnas något sätt att ändra skalan här. Varför kan jag inte det då? För att jag har ingen iPad just nu. Med iPad kan man klicka, eller så vad heter pincha och ha sig. X-axeln får gå från 0 till 0 till så kan jag skriva 2000, undrar om det går. Nej, det gick inte. Bara axel där. Kan ändra. Ja, 0 till 2000. Jättefint. Jag kan faktiskt ta den här från sig 1700 till 2000 och se hur bättre vad som händer. Y-axeln får gå från 0, vi tar den faktiskt från minus 100 så är vi lite mer y-axel här, till 3000 kanske. Så. Här har vi befolkningens tillväxten i världen. Punkter X och Y-värden. Sådär. Det här är inte ett linjärt samband. Vi kan se att det här liksom ökar mer och mer. Det är någonting böjt, inte en rät linje. Hade vi bara haft de här fyra hade vi kanske tyckt att det är en rät linje. De ligger ganska mycket på rätt linje. Men den här ligger definitivt inte på en rät linje. Det här är ett exponentiellt samband. De brukar man skriva på det här sättet. Att f av x är någon konstant gånger en förändringsfaktor a upphöjt till x. Och här ska du få se på någonting jättehäftigt i Desmos. Jag kan skriva så här. Här har vi x-värden och y-värden. Jag kan skriva att y1, mina värden här, y1-värdena, de är ungefär lika med, jag får se om jag heter squiggly, den här, tilde, ungefär lika med x1, nej, nu ska vi se. Stora C tar vi, gånger x1. Jag kommer strax förklara varför jag håller på det här viset. Nej, A ska det vara. Tusan, A upphöjt till x1. Där. Kolla in det här nu då. Exponentialfunktioner kan vi skriva som C gånger A upphöjt till x. Och det är precis vad jag har gjort här också. Jag säger att y är ungefär lika med c gånger a upphöjt till x. Och då är Desmos så schysst
att den tar och räknar ut och säger att det här stämmer om C, eller stämmer ganska bra, om C är 0,011805 och A är 1,0063. Då säger den dessutom att det här stämmer 98% bra, och det är inte illa. Här. Och då får vi dessutom den grafen för den kurvan här. Jag tar och zoomar ut lite ganska bättre. Här har vi då en funktion som stämmer ganska bra med världsbefolkningens tillväxt. Från det här kan vi läsa ut ganska intressanta saker. Se om vi hade haft y lika med 0,0.011805 gånger 1.0063 upphöjt till x. Så här. Då får vi samma linje här igen. Vi kan se att det är samma i princip. Den har väl några mer decimaler här som inte syns. Här har vi någonting som börjar på ett visst värde. Och sen för varje x-steg, varje x som går, det vill säga varje år som går i vårt fall, så ökar det med 0,63%. Så från det här kan vi liksom dra slutsatsen att världsbefolkningen ökade i det här intervallet med 0,63% per år. Det är ganska intressant. Från det kan vi också ta reda på när blev det en miljard människor på jorden. Det var här någonstans, 1800-någonting. När blir vi 3 miljarder? Ja, det är här någonstans. Hur många är vi 1920? Ja, ungefär så här många. Kan vi se om det stämmer dessutom? Ska vi se om det gör det? 1920. 1860. 1920. 1860. Ja, stämmer inte riktigt. Vi fick lite andra värden här nu. När vi satt in en till punkt. Då gör den en bättre anpassning av kurvan. Så. Exponentialfunktioner skrivs liksom på den här formen. C gånger A upphöjt till X. Och det betyder att vi har någon form av förändringsfaktor som någonting ökar eller minskar med hela tiden. Nu har vi något som är större än ett. Så här kommer jag öka då med 0,62% per år. Men det hade kunnat vara mindre än ett också. Då hade det minskat istället. Det här C kan man ibland kalla för startvärde. Det är det värdet som y har, eller som funktionen har, när x är 0. Så i vårt fall så skulle det betyda att vi har 0,012 ungefär miljoner människor år 0 på jorden. Och det är inte alls troligt att den här modellen fungerar bra så långt före år 1750. Men rent matematiskt är det skulle betyda. Så, det här var en video för att visa lite grann vad man kan göra, hur man kan latcha, och ett sätt för mig att värma upp inför en genomgång i klassrummet också. Missar du genomgången så kan du alltid kolla på den här videon och se om du tycker det är användbart. Vi hörs och ses. Hej då!